Ja, vad tyckte du om debatten? Blir det en mer vuxen ton som Ulf Kristersson har efterlyst? Det blir i varje fall väldigt tydlig. Sveriges stora utmaning är växande klyftor mellan svenskar och invandrare, där ju arbetslösheten ökar nu bland lågutbildade invandrare. Och där finns det två skilda synsätt. Alliansen vill skapa fler enkla jobb med lite lägre ingångslön så att de får jobb. Medan Socialdemokraternas lösning sannolikt innebär att de går på bidrag. Det blir inte mycket om försvaret. Ja, mycket som inte kom upp. Det var för lite om försvaret, det var för lite om skolan. Det är många, men så är det ju med sådana här debatter, att ska man ge en rejäl stund åt varje ämne, då blir det få ämnen och så får väl TV variera ämnena mellan. Tycker du att dina favoritfrågor kom bort? Ja, jobb och integration är en viktig. Alla frågor som var uppe ikväll är viktiga, men det är klart att jag tycker att Sveriges viktigaste framtidsfråga är skolan och hur den, så det skulle jag gärna sett vara med. Men man får respektera att alla frågor kommer inte med varje gång. Gustav Fridolin står alldeles bakom det här. Han hade ju ett lite sådär humoristiskt angrepp på dig. Han sa att när du tittar på Robin Hood så vill du inte vara Robin Hood, du vill vara prins John. Hur reagerar du på det? Jag tänker att Gustav Fridolin är mera som Sir Väs. Ja, nu hänger inte jag med. Du får se det där på julafton. Okej, ja. Är det ormen där? Ja. Hur tänker du då? No. Nej, men alltså det debatten om Robin Hood, seriöst, så handlar ju den debatten om det här med hur lågutbildade invandrare ska få jobb. Och jag menar att det är bättre att man har ett jobb även om jobbet är enkelt och lönen är låg. Medan de rödgröna hellre höjer skatterna och så ger de mera bidrag. Men jag menar att det utanförskapet är väldigt skadligt i längden. Det Fridolin syftade väl på var väl att ni vill sänka skatterna mest för de som tjänar bra? Jo, just det. De anser ju att man skapar jämlikhet genom att höja skatter och sen använder de pengarna att öka bidragen. Vi menar att det är mycket bättre att de som då går på bidrag idag, istället för höjda bidrag, ska de få jobb. Det är liksom vår lösning. Okej, tack för det.